Ja, här har vi en pågående acknowledge-mätning där det då mäts EKG och andning. Och samtidigt så har jag då, visar jag då den här webbaccessen. Så man kan se i en webbläsare, se samma mätdata. Nu precis dök andningskurvan längst ner där, men det är för att jag pratar samtidigt och det stör då. Nu sitter det andningsbältet när jag satte på magen. Så att är man tyst och andas lugnt så blir det en jämnare kurva. Och det funkar då så som att det är en acknowledge. Man kan aktivera en webbserver i acknowledge, så att acknowledge samtidigt agerar webbserver. Så man då kan komma åt från en godtycklig webbläsare då. Via en dator eller från en mobiltelefon. Går precis lika bra.